Jag är Per och deppiga planer. Okej. Per. Förlåt Per, det var dumt av mig att bli arg på dig för att skivorna kom bort och blev smutsiga. Kan du förlåta mig Per? Kan jag väl? Du förstår att det var fågelligan som gjorde det. Det vet jag nu. Hur då? Fina fågel 4 berättade det. Fina fågel 4? Jag räddade fågel 4 från att bli påkörd och fick hålla fågel 4 i min famn. Fågel 4 sa att jag är den finaste killen och fågel 4 frågade om jag kunde förlåta henne för att hon kastade mina cd-skivor i smutsen. Såklart jag förlät fågel 4. När jag höll om henne kunde jag bara vara glad. Åh, fågel 4 och du, Tobias Kuhl. Fågel 4 är en tjej för mig. Fågel 4 är en tjej för mig. Fågeligan gör en tre. Och getterna i släptåg. Clownerna och Per avstannar. Fågel 4, en tjej för dig. Fågeligan utom fågel 4 skrattar elakt. Getterna bäskrattar. Tobias försöker få respons från fågel 4. Tror Tobias tönten att fågel 4 gillar henne? Fågeligan utom fågel 4 skrattar elakt. Getterna bärskrattar. Som om fågel 4 skulle gilla töntar. Fågeligan utom fågel 4 skrattar elakt. Getterna bärskrattar. Tobias toktönt. Fågeligan utom fågel 4 skrattar elakt. Getterna bärskrattar. Som betraktar fågel 4 som inte skrattar, frågar fågel 4. För inte gillar väl du en tönt? Fågeligan och getterna stirrar tysta och stilla på fågel 4. Per och clownar förskräckta. Med nedslagen. Jag vet inte. Vad är det du inte vet? Jag menar att jag inte vet var tönten fått ifrån. Skulle jag gilla en tönt? Men du sa ju att jag var den finaste. Jag har aldrig pratat med dig, tönt. Sorti, fågel 4. Tobias faller ihop. Fågeligarna och getterna. Töntar. Sorti. Tobias gråter. Per och klonerna är också ledsna. Per. Men du, fågel 4 är dum. Strunta i fågel 4. Du har ju oss. Vi är dina vänner. Klonerna håller med. Tobias. Men fågel 4 sa ju att jag var den finaste till mig när vi var bara vi. Klon 1. Men inte när fågeligan hörde. Klon 2. Strunta i fågel 4 nu. Klon 3. Fågel 4 är opålitlig. Klon 4. Fågel 4 är elak. Per. Var med oss. Vi är dina vänner. Tobias. Hänger med huvudet. Fågel 4 är inget för mig. Kommer fågel 4 till mig igen? Säger jag. Nej tack. Du kan sticka. Ingen mer elak fågel 4 för mig. Vi går och köper päronsoda. Jag bjuder.